Tjena och välkomna tillbaka till mitt garage. Det har nog gått 2 veckor sedan jag satte fast akterspegeln här. Och var det en massa annat som har kommit i vägen. Ja, det verkar som den sitter fast i alla fall. Man ser att det verkar som att, svårt att se där kanske, dåligt ljus. Men spacklingen jag har gjort verkar ha gått ända in. Ljus. Men jag måste fortsätta på de ställen jag inte kom åt. Och lägga på nytt. Men det ser ut som att det gick bra. Ja, det här härdat och i stort sett ser det väl bra ut. Fick till en ganska bra böj. Jag vet inte om det syns. Man vill ju ha som en böj här så man kan lägga glasfibret ner utan att få ett 90 graders hörn. Det som inte är lika bra, det är väl ett spackligt. Jag tycker de här glasballongerna är ganska svåra att använda. Det är svårt att få bra konsistens. Gör man det för torrt så att det sitter kvar där det ska, eller torrt. Om man gör det torrt så det sitter där man lägger det, ligger kvar där man lägger det, så blir det svårt att dra ut det och få det jämnt. Och vill man ha det så att det är lätt att dra ut och få jämnt, då blir det lätt rinnigt. Så att ja, man kanske ska ha något annat alternativ till de här glasbubblorna. Sen går det åt så jävla mycket också. Till typ 1,5 deciliter polyester går det fan åt en halv sån där liten hink med glasbubblor. Men jag ska slipa till kanterna här så jag får lite bättre rundning på dem. Och sen lägger vi på de här hörnen också och så på själva plywooden. Och röret också vet jag inte riktigt vad som har hänt. Det är som att spacklet här runt omkring är inte härdat ordentligt. Jag vet inte, det sitter halvlöst. Så jag vet inte, det kanske är det. Det fäster inte på det här röret, men jag ska prova att lägga lite glasfibermatta runt den här också och se om det
Ska jag rengöra lite här och så lägga tillbaka röret och så trycka in med glasfibermatta och se om det går att få fast, annars får vi dra ut det, fylla igen och borra. Det jag tänkte undvika från början. Så här såg den gamla setupen ut med golvet och så där stora flytblocket, sittbänken då. Så ser man motorbrunnen. Och då syns det ju tydligt att jag har höjt akterspegeln för att få den högre. Tanken var ju att istället för att ha det här stora flytblocket och få utrymme här under bänken istället. Så att de här stora fyrkanterna man ser här tänkte vara öppning för bensintank. Lite annat smått och gott man behöver ställa in här under. I mitten tänkte jag göra en litet hål, eller hål, men en grop för att ställa länspumpen i. Som en nedsänkning i golvet. Ja, och för att göra det då så behöver jag ställa. Tänkte jag ta 2 plyfer som utgår från akterspegeln. Som jag får forma då. Som går rakt ut. Sådär. Som håller upp bänken då. Eller toften. Om man ska prata båtspråk. Heter det så. Och på sidorna så får jag väl slå upp någon regel som följer väggen upp. Så jag har någonting att lägga den här på. Att det går, man tar upp en regel där och så lägger jag en regel så. Och sen ska allt det här, alla skarvar här ska ju plastas igen. Det här ska bli ett stycke. Den är tanken så att det inte kommer in något vatten någonstans. Ja, det är tanken. Jag vet inte om det gick att förstå vad jag sa. Någonting av det jag sa nu. Men skitsamma, jag får försöka visa det istället. Efter många om och men så tror jag att jag har fått ut en mall som kan fungera. Här ser vi jämfört den mot sittbrunnen då, så det är undersidan av motorbrunnen man ser. Någonting sånt där.
Så då blir nästa steg blir att lägga den där på en plyfa och såga ut 2 stycken ex av den. Ungefär så där hade jag väl tänkt mig att stommen till bakeltoften skulle se ut. Typ. Och sen blir det de här mallen som jag tog ut. Blir det plyfa som sätts i akterspegeln och så fram och så får vara som stöd till balken där och så en här också. Då kommer jag få ganska smutta utrymmen här på sidan för bensintank eller diverse annat. Så jag ska ta loss, eller de sitter inte fast, men jag ska ta och lägga på ett lager polyester på de här. Så de skyddade sen när man ska börja plasta in dem.
Så, nu är de här reglerna på plats i alla fall. De som sätter fast i skrovet till båten. Jag satte fast dem med spackel av polyester och de här glasfiberballongerna. Och sen har jag lagt lite matta runt. Så jävla mörkt så det är svårt att se. Jag har lagt ett varv matta också runt i skarvarna här. Så nu ska det här på här där har spänt en ribba emellan som bara pressar dem ut mot kanten. Så att på det här då får vi se när vi hinner ut i garaget nästa gång. Nu har de här fått härda fast så att det blir typ sådär, och så blir den här tvärs över då. Typ sådär. Så. Och då ska det bara lägga dit den där över sen. Är tanken. Men jag ska plasta in de här mer. Det här är ju bara fäst med lite spackel och lite matta uppifrån. Jag måste in med. Tänkte blanda till polyester och matta som jag har klippt till ett, ja det blir ju som ett spackel fast. Och då kan jag trycka fast det här och så kan man rolla så man får en bra vinkel. Då kan man lägga matta över det här sen. Så jag ska slipa det här lite mer och sen torkar jag av det med aceton och sen trycker vi dit det och så lägger vi lite matta runt det. Passar då. Jag vill se någonting. Jag ställer kameran där för att se om den syns. Verkar vara lite tajt runt själva baljan. Lyfter upp. Men annars ser det ju ganska bra ut. Ja, vi ska
Ta bort lite där, sen tror jag på den här bara. Använder en ny typ av roller från Jula. Hardhead Extra Fine. Verkar funka riktigt bra och faktiskt billigare än Biltemas roller. Så skivorna har härdat och jag har slipat av dem, men nu har jag börjat kila fast dem under sittbänken här. Men jag tänkte de skulle få stå kvar så där, och så lägger jag bara på lite spackel i nederkant och mot akterspegeln. Så sitter de fast så där sen. Så kan jag ta bort sittbänken igen. Så jag har tagit bort sittbänken, så har de här härdat, så de sitter fast där de ska vara nu. Men jag måste lägga på mer glasskivor, både upp efter skivorna och förstärka dem mer. Så även se till att fästa dem bak i akterspegeln. Så sen att jag har tagit upp hår där också. Jag vet inte om det utsyntes när jag sågar ut de här skivorna.
Det är ifall det hamnar vatten eller kondens där bakom så kan det rinna ner igenom där. Så har jag plastat in de här några varv till och även plastat in plaströr i vattenpassagen där på bägge sidor. Och även plastat in de här liggarna några varv till också så att. Så nu ska jag ta och börja med golvet som ska ligga. Börja mäta ut det och kapa upp.